Il Forno della Pita är ett bageri som startades 1988. Det går bra. En tuff bransch, det är mycket konkurrens. Vi kämpar på. Tillsammans med Matlust och Salt och Kvarn så skapade vi ett nytt recept på ett pitabröd som är bakat på dinkel och surdeg. Att vi har fått chansen att tillaga det här brödet och skapa det här brödet som serveras på våra barns förskolor, det har för oss varit någonting jättestort, för att barnen då får äta någonting bra som vi vet är nyttigt, bra och hållbart. Det bästa med mitt jobb, det är att jag får skapa. Jag älskar att skapa, jag älskar att hitta nya lösningar. Jag är där jag vill vara, men jag strävar fortfarande efter att komma ännu längre. Ett stort tack till Matlust egentligen. För att utan dem så hade det här varit omöjligt.